vidare. Då kan du gå rätt ut i ett kärr. Klippa planka. Det ligger in i själva hjärnan det här. Jag var en ganska ruffig back. Att jag sitter i Europafackets styrelse. Man kan inte räkna hur man gör det. Du señalas de que Allende fue traicionado. Según mi entender, no hubo traición alguna. Säga till mig, vad rolig du är, Victor, men du är svartskalle. Nej, det säger jag inte. Säg bara, okej. Okay. Är du det? Vilken roll spelar du?